Phoenix av Elisabeth Westerlund. På en öde landsväg står jag och väntar på blixtar och dunder, glitter och glamour. Enkla svar finns inte. Livet sladdar runt i cirklar. I skydd av mörkret lever jag mitt liv. Varje del är en ruta i spegelbollen. Jag gör det för mig själv, men brinner ibland upp i allt skapande. Men jag och fågeln Fenix reser oss alltid ur askan och flyger upp över molnen igen. Som en luftakrobat visar jag upp mig.